Jag är nervös. Hoppas ni inte är det. Ska vi sköta med ett anpass som man tänker på? Ja. Man har ju två mål. Dels vill man att det här ska gå bra, men sen vill man ju också vara bästa i sätta lag. Ja. Ja, men det här ska gå bra. Det är två tävlingar i den här. Alla har dricka och handduk. Ja. Ja, tutti frutti också. Härligt, ännu bättre. Ja, gällen är tagen. Så, nu är jag live. Robin, du kan ju gärna se till när vi kommer in i de här backarna att nu är det 4,5 i front eller så också. Det vet jag att du brukar göra, så det är bara att fortsätta det. Eller 6 i front. Ja, en minut kvar snart. Ja, det är dags att sluta trampa och gå in i hålan istället. Har vi 50 sekunder. Ja, lycka till killar. Nu jävlar. Ja, det är samma, nu jäklar. Spänn skorna. Se till så att allting sitter. Råla på plats. Skruva åt. Vi har 30 sekunder. Nu ska ni ha sluta trampa allihopa. Och förhoppningsvis gått ur pairing också. Om ni är på väg ur pairing, vänta med... Jag väntar några sekunder till då. Ja. Då har vi 15 sekunder. Vi är ingen tjuvstart, så känn till er trainer och så, men jag räknar ner. Då har vi 5, 4, 3, 2, 1. Kör. Grymt. Ingen stress längst bak. Nej, jag är inte med. Vi har kontakt. Jag har kontakt. Bara kör i onda. Jag går upp. Ja, bra. Grymt. Jag går på rygg på Jonathan. Ja. Så. Vi har tack. Jonathan, Mattias, Christer. Grymt, Jonathan. Riktigt snyggt led. Fem på Blomqvist. Ja, då har vi Mattias, Christer, Johan. Kicka till. Bra jobb. Sätt fram det, Johan. Ja. Snyggt kommunicerat. Ja, 5. Stelis, sen Johan, Andreas. Mattias. Kicka till Mattias. Känner till din trainer själv, men... Ja, Jonathan fick lite sticker där. Grymt, Celis. Det är 5. Ja. Så har vi Andreas och Karl efter. Ja, då har vi Andreas, Karl, Jonathan. Oj, förlåt. Jag är rätt framgång. Kicka.
Släpp förbi dig igen, Johan Tanga. Ja. Bra det är riktigt killar. Snyggt ut. Ja, det är skriv på det där. Andreas, Sven. Ja. Ja, då har vi Carl, Jonathan, Mattias. Kika. Ja, det är ju grymt snyggt alltså. Ja, det är det sagt. Håller vi bara tekniskt sett väldigt snyggt. Bra kommunikation. 5 sekunder. Blomqvist kommer. Jonathan, Mattias, Christer. En liten lucka, lite utdraget. Jag har kontakt. Fan, sorry Mattias. Ja, ah, det är ingen fara, ingen fara. Bara för kommer. Ja, ah, det är du. Jag sätter fram dig, Johan. Fem på Blomqvist. Ja, det kommer. Ja, Mattias, Christer, Johan. Jag täcker, Carl. Ja. Jag går om det där då. Ja. Det är grymt starkt. Ja, fem. Kommer. Ja, vi har Celis, Lans. Christer, Johan, Andreas. Jag har kontakt. Har vi tagit 15 sekunder på dem framför? Det var nästan 7-8 sekunder före. Ja, grymt kört. Vi kör riktigt snyggt. Lans, se till att hålla hjul. Vi har det här. Jag säger 5. Ja, Lans går upp. Sen har vi Andreas och Carl. Så Alice kan kicka till lite. Kommer om när jag ser det. Varsågod. Fortsätt lite fram, Wahlbäck. Jag också lite luft. Oh, men det är bara att köra. Jag menar. Ja. Ja, vi har Andreas, sen Carl, sen Jonathan. Kika, Johan. Är riktigt snyggt. Johan fick en tuff... Ja, fem. Ja. Jag har Carl, Jonathan, Mattias. Perfekt. De är läskiga, de här små krönen. Så här kan man hålla koll bakåt, precis som vi alltid gör. Vi inte spräcker. Precis som i den här svängen som kommer.
håller bra fart, vi håller förningsfart. 5 sekunder. Sundqvist kommer. Ja, Jonathan, Mattias, Christer. Mycket justerat där, Jonathan. Såg att det började bli tendens till spricka. Var det bra med Johan? Lite utdraget, men fortsätt. Spänn på Lundqvist. Var det kommer. Spänn på Jonathan. Ja, Mattias, Christer, Johan. Jonathan kan kicka till lite. Bra, den var... Snyggt. 5 sekunder. Kommer. Ja, Christer, Johan, Andreas. Ska Wahlbeck? Hemma. Riktigt snyggt. Fem sekunder. Ja, Johan går upp. Men Andreas och Karl. Tack, Christer. Bra kört, Kittar. Ja, Andreas, Karl, Jonathan. Ser bra ut. Jonathan, Johan kickar till lite. Släpp tillbaka era. Tack. Ja. Bra kört, snyggt. Snyggt. Jarl Stig, sen har vi Karlsson, Jonathan. Nej, ni kör grymt snyggt alltså. Ja. Karl, Jonathan, Mattias. Det är väl lager framför. Ja. Fullt fokus på oss. Vi vidare fattar om innan backen, eller precis innan tror jag. Det vore bra om vi gav förbi dem innan utförkörningen. Ja. Annars åker de snorkut på oss. Vi har alltså Karl, Jonathan, Mattias. Skiter du dem? Vi slåss inte mot dem ändå. Ja, vi slåss mot oss. Och andra lag. En på kameran. Och just kommer. Jonathan, Mattias, Christer. Borde bli en omkörning i samband med Mattias, tror jag. Karl kickar till lite bara. Ja, jag tänker det säkert svart. Lite. Så jäkla snyggt. Jag vill ta kort på det här ledet. 5 på Blomqvist. Ja, Mattias. Det var en långförning, Jonathan. Jag kommer köra lite kortare, Christer. Tänk lite hårdare. Jag är beredd. Jag är beredd.
Jag är beredd. Alla se till att trycka till lite grann så vi tar oss igenom. Ja, fem. Ja, Christer tar över. Christer, Johan, Andreas. Mattias, du är på hjul. Så 4-8 här. Riktigt bra. Vilket jäkla led. Grymt. Det är ju så snyggt led hela filmen alltså. Eller hela racet menar jag. Tänkte jag att man kan ta en snygg bild ibland, men det här är ju 14 minuter exemplariskt. Så grymt. Lant, du får nog vara beredd att ta över alldeles strax här. Jag kör till krönet. Och vi tar lite fart bakifrån. Johan, tryck inte till max när du kör om. Vi vill inte spräcka fältet. Tryck till bakifrån i allihopa istället. Christer släpper av. Vi är bra med. Mattias trycker till längst bak. Vi är med allihopa. Johan kan gå på. Har vi Johan, Andreas, Karl. Det är bara att köra om Mattias om du behöver. Du tynger mig. Jag utför det. Struntar jag om det blir konstigt i ordningen. Ja, då har vi Andreas, Karl. Ligger kvar här, Blomqvist. Ja, jag kom här på platsen. Grymt snyggt led redan. Andreas, ja. Släpp jag kommer. Jag släpp av, Andreas. Släpp av. Ja, grymt snygg förning. Klicka till. Det går fort här. Snyggt, Andreas. Då har vi Karl, sen Jonathan och sen Mattias. De hejar på till streamen. Tack så mycket, Johan. Fem på Karl. Funkis ja. Kommer. Jonathan, Mattias, Celis. Se till att hålla klungan kompakt här. Till att hålla kompakt. Vi vill ha med alla. Andreas, slå till lite. Bra. Grymt bra. Alla är med. Försök vila lite utför. Byter Mattias. Sen. Ja, Mattias. Sen Celis. Kommer, Valby kommer. Fortsätt att köra lite kortare. Ja. Det är lugnt. Jag är pigg. Grymt. Det är grymt. Det får man. Ja, fem. Får med. Elis går upp. Det har varit några backar. Det sliter olika på oss alla. Och sen växlingar och stickor och allting. Ticka till. Mattias. Jag är med. Ja, grymt. Du kontroll. Härligt. Släpp om dig, Karl. Ja. Grymt, Celis. Fem.
nästa. Då har vi Andreas och Karl. Grym Selis. Ja, verkligen. Förning. Nu går det lite upp för här till gruset. Så alla trycker till lite grann. Så tar vi den här ganska hårt. Och Johan, håll ungefär förningslott. Försätt hålla förningslott. Jag köper förbi dig sen, Mattias. Ja, håll bara momentum för här. Ser vi att alla är med? Alla är med. Så kan du gå upp för mig. Ja. Johan släppte Andreas förning. Jag hörde inte den faktiskt. Nej, jag kommer inte framåt. Ja, grymt. Okej, till Johan. Oj. Förlåt Johan, jag tog det för fel. Ni kör grymt bra. Lite lugnt Andreas, det blev en liten lucka. Ja, Karl. Karl och förning. Gruset suger lite extra i benen. Slutdrag bakom här. Slå av lite grann på gruset här. Samlar vi oss. Vi samlade, vi går på igen på plankorna här. Fem på Karl. Lundqvist kommer. Ja. Jonathan, Mattias, Christer. Jesus, vad gruset sliter alltså. Ja. Fem på Blomqvist. Ja, det kommer. Mattias, Celis, Johan. Lite utdraget här. Jonathan täcker en lucka här. Ja, sätter förbi det land. Celis, Johan. Sen Andreas då. Ja, det är tre Mattias. Vad sa du? Det var mycket annat från bakgrunden. Vi tar kampen. Kör bra. Samla dig igen och... Vill vi ha 4,8 till 5 här. Det är grymt bra. Ja, 20 minuter bra. 5. Ja, skiter jag. Ja, då har vi Johan och sen har vi Andreas och Karl. Behöver du den här eller? Den. Ja, då under 5. Uppsala 50. 4, 8, 5. Ja, ah, sorry. Är du med, Christer? Liten lucka, ja. Johan. Liten lucka, liten lucka. Slår av lite grann. Är det tror vi med. Är det lucka mellan Johan och Andreas. Jaha, okej. Okay. Är det lucka igen, framför 5. Mig nu också. Kör långt här. Samlas i den här svängen då. Jag och Stig slår av lite grann. Jag kommer. Karl och Jonathan kommer täta här. Få till att vara med på rulle ut för allihopa. Lant, Mattias och Celis. Vill vara med. Och jag och Stig drar på.
Bra, vi är samlade igen. Vilken ordning kör du? Andreas, sen Carl, sen Jonathan. Var vi Carl nu? Ja. Jonathan, jag går om dig då. Ingen stress, ingen ryckigt nu, utan det blir lite slagigt i Carl. Kommer de fatt. Det är lugnt. Nu är de i fatt, nu är det kontakt. Går vi på igen. Då har vi Jonathan efter och så Mattias. Ja, det är ingen fara. Kör kollekten. Fem på Carl. Unkis kommer. Ja, Jonathan, Mattias, Christer. Återigen, ingen stress när vi ska uppförningar. Till att alla är med, bra led. Grymt, snyggt. Vi tar på alla lag hela tiden. Kör grymt, snyggt. Ja, Mattias, Christer, Johan. Har du skjutit på bilen, Johan? Jag släpper av lite. Ja, fem på Albeck. Christer. Kom här. Då har vi Johan och Andreas. Vi kan slänga, ska vi slänga om ordningen? Andreas får ta Telis draft ett tag. Andreas tar Telis draft, sen tar vi Johan efter Andreas. Telis är ett monster, du får ligga där länge. Ja, det är lugnt. Som sagt. Jag ligger kvar här, Jonathan. Jäkla grym. Telis. Ja, Telis slår av. Andreas går upp, sen har vi Johan efter Andreas. Du anpassar förningslängd, Andreas, om du måste slå av för... Ja, anpassat. Telis kickar till. Jonathan går om mig. Yes. Andreas, du kör grymt starkt. Jäkla snyggt. Vi tar dig i backen sen, Carl. Ja. Ja, det är alldeles strax backe då. Och då ville vi gå in i backen på förningsvakt. Det var fem där, va? Johan går upp. Var det fem på Johan också? Då är det Carl. Titta. Du gjorde en dubbel rotation där, va? Lans sa också fram, va? Nej, Lans kör. Okej. Okay. Vi... Lans kör... Vi förning svart till backen och så kickar vi till allihopa. Sen håller vi fem ifrån. Fem ifrån. Slå av lite, Johan. Vi har lite lucka. I kontakt. Går vi på fem igen. Det är fem och då går Carl upp. Carl går upp. Jag ligger från bak. Jag tar det. Ja, jag lägger mig på. Jonathan tar och sen kommer vi Carl efter. Ja. Grymt, snyggt. 5,0 tills vi är uppe på krönet här. Så när vi samlade så började vi skruva upp förningsvatt. Nu skruvar vi upp förningsvatt. Alla är med, grymt snyggt led igen. Kom på Blomqvist. Carl, Mattias, Celis. Nej, grymt. Vi håller förningsvatt eller så säger vi fem. Fem på Carl.
Ja, Mattias spelar lite. Fem. Ja, ser lite. Ja. Är lite lugnt, lite lugnt. Vi vill inte spricka på krönet. Alla är med. Nu kan vi köra. Alla ser till att vara med nu. Lugn lite grann, Celis. Liten lucka. Vi vill ha Lans, sen Andreas. Nej, Andreas. Sen Lans. Celis. Okej, nu börjar vi gå om. Kan inte ligga på dem. Jag trycker mig. Ta lite lugnt. Lite lugnt i front. Så vi inte kommer ifrån dem. Ja, Mattias sist här. Nej. Carl sist. Så, alla är med. Carl, vi måste över. Ja, vi har Elis, sen har vi Andreas, sen Johan, sen Carl. Valbäck ligger längst bort, Carl. Ja. Grymt kört. Allihopa. Elis, Andreas, Johan, Carl. Vi får lite nu, det är vi som ligger bak. Ja. Ja, tar vi Andreas, Johan, Carl. Och in på 50 gubbe. Ja, nu är det lättare. Andreas kan ta det lite lugnt så det inte blir luckig bara. Carl tätar till Johan. Jag ser Elis. Gå in där, Elis. Ja, vi har Johan, Carl, Jonathan. Snyggt, Elis. Ja, gå fram. Johan, Carl, Jonathan. Jag lägger bakom mig annars. Vilka, Andreas. Grymt, nu är du helt platt ett tag här igen. 5 kilometer bara. Grymt kört alla. Johan, Carl, Jonathan. Ja, ni kör grymt. Liten lucka bakom där, Johan. Slå av lite. Några sekunder. Jag kommer. Ja. Jag kan ta den här, Carl. Ja. Jonathan tar en förning. Alla med? Ja. Vi vill ha Carl på rulle då. Precis på rulle. Då har vi Carl, sen Celis. Sen Andreas. Då går jag om det, Andreas. Lucka mellan gubbe 4 och 5. Ja, jag har täckt den. Kör. Jag kommer att stå över. Okej, okay, vi har Celis efter Jonathan. Och sen Andreas. Det är ju grymt kört, Jonathan. En på Blomqvist. Ja, Celis. Sen Andreas. Gå in näst sist, Jonathan. Så du inte... Ah. Eller, ja, där är bra, där är bra. Lägg dig före, Carl. Jag fick sticka på dig nu. Lägg dig före, Carl. Lägg dig på Jonathan bara, Carl. Vi ville ha 4-8 till 5 i front här uppför. Och ska du gå om, Carl? Nej, inte nu. Ligg kvar bara. Det är uppför på tredje och fjärde, spelar ingen roll. Ja, Andreas tar 4-8 till 5.
Ja, släpp bra va? Sorry för jojo-körningen. Jag ska inte kan hänga med på. Ni kör grymt. Ja, verkligen. Okej, vi har lands på rulle, sen har vi... Ja, det är helt omkastat. Kan Carl ta en förning efter? Annars Jonathan. Vi har... Jag är på limiten alltså. Jarl Stig. Lite luft. Lite luft. Lite luft. Utdraget. Landsjager i fatt. Landsjager i fatt. Jag har lucka fram. Jonathan slår av lite grann i mitten. Ja, Johan har förning. Kontakt. Sen Jonathan, sen Celis. Kontakt. Lant, sen Jonathan, sen Celis. Ja, Lant, Jonathan, Celis. Och ska du täcka Krista? Jag kommer strax. Jag kan ta den du vill. Lite lucka, lite lucka. Jag har kontakt. Krista tar nästa. Sen Celis, sen Jonathan. Lycka till Johan. Bra du med. Elis, Jonathan, Andreas. Han låter som att den spurtar fram nu killar. Nu tar vi dem. Det är sjukt snyggt. Det är tredje laget, eller är det fjärde? Ja, Jonathan, Andreas. Grymt, tack kört alla. Nu har vi Andreas efter och sen ser vi vem som orkar ta. Ja, Wahlbeck tar efter Andreas. Jonathan, Andreas, Wahlbeck. Han på Blomqvist. Ja, Andreas. Sen Mattias. Fan då. Nej, lucka, gitta. En liten lucka, en liten lucka. Av lite. En liten lucka mitt i klungan. Vi jobbar tema. Jag har dött. Vi har kontakt. Ja, nu kör vi, kör vi, kör vi. Är det väl? Ja, kör vi. Här kommer jag. Ja, Mattias. Nu hoppas vi på Celis. Jonathan fick täta hela den där luckan, så jag vet... Lite lugnare, Mattias. Lite lugnare. Nej, kör, kör. Okej, okay. De täta luckan. Täta luckan. Kör till. Celis, top learning. Nu bara sitt på hjul, mosa på allt vad ni har allihopa. Om ni inte är fjärde gubbe så behöver ni inte ge allt. Första och fjärde gubbe ger allt. Bara mosa på, mosa på, mosa på. Det är sista nu. All in, allihopa, hela laget. Sista spurten nu, en riktig jävla lagspurt. Vi har tre ifrån Jonathan, är fjärde gubbe. Jarl Stig, Jonathan, Mattias. Kom igen, hela laget, bara mosa på. Sjukt. Ja, vi slog bästa tiden som ni snackade om innan i alla fall. Med typ 10-15 sekunder.
sjukt. Det där var ruskigt snyggt kört. Det var ruskigt starkt kört. Nej, fy fan. Så grym. Fy fan vad stark han var. Ja, det är grym. Ja, det där var helt ruskigt snyggt alltså. Vilken sjuk insats. Vad ska man säga? Knappt några luckor, knappt någonting som... Det var bara små grejer som rätt ganska snabbt. Ja, allting fixade till supersnyggt. Det var grymt bra kör. Ja, Jakob, så här kan det vara. Ja, vilken laginsats alltså. Ja, verkligen. Husan var grymt. Det är grymt bra. Bra teknik allihop. Ja, verkligen. Ja, det var ruskigt. Och Janne satt och kollade på streamen, så hela laget var här i spirit. Ja, nej, verkligen grymt kört allihopa. Jag ska stänga av min stream också. Tack alla som kollar på det. Alltså, vilket... Ja, grym coachning. Ja, tack så mycket. Tack, Robin. Nej, grymt. Tack för den.